Finns det ingen mer kalla kvar? Jag vet inte. Det är typiskt att ta det sista kallan. Jag tror inte du ville ha mer. Men så jag, man tar ju inte den sista. Liksom. Någon måste ju ta det sista. Varför då? Ja, men alltså, om du vill, vi kan göra så här. Så här gör. Så blir det inte det sista. Tar du det där? Ja. Tar du det? Där får du det. Nej, tack. Det är bra. Va? Det är bra, ja. Ja, nu blev det ju inte som jag ville ha det. Nu blev det ju för lite kaviar på båda. Men här. Någon måste ju, va, ta det sista, så ta det sista. Ja, det var faktiskt så när jag var i 18-årsåldern och så var jag hemma hos min flickvän, dåvarande flickvän, och åt middag med hennes mamma och hennes kille. Och då var det alltid, de citerade mig: vill du ha mer, Lennart? Ja, om det är ingen annan som ska ha. Och jag rensade alltid faten. Liksom. Jag kunde äta hur mycket som helst. Då var det, ändå, det är ingen annan som ska ha. Ja. Johan tyckte att det här var så fånig rätt att göra ett matlagningsprogram. Det var alldeles för enkla grejer. Hej Johan! Hallå! Hej! Du är lite tidigare än vi hade trott. Ursäkta att vi är sena. Jag är lite sena. Gick Stim ända hit och sket då när han satt och skrev? Ja, men han tyckte nu det var skönt också samtidigt att ta en paus från skrivandet. Och skita? Ja. Ja. Holy baroli. Den ligger där. Han också. Vad är det här för jävla skit? Vi lägger oss här helt enkelt på bräddan. Ja, vi får göra det. Ja. Det är nog elfel bara som har plötsligt dykt upp. Om det kommer någon gnista, tick, tick, tick. Ja, men jag har ju, jag har tagit upp ett tändstift och kollat. Ja, okej. Okay. Det kommer ingen gnista alltså. På tändstiftet? Nej, det var helt dött. Och kondensatorn då? Ja, jag kan inte, det går ju inte att kolla den här. Nej, men lite knack på den kanske. Tror du det? Ja. Nästa. Yes! Ja! Se där. Det var som fan. Ja, okej. Okay. Sticker vi. Yes. Ja, sticker vi. Ska vi åka och äta lunch, Johan? Ja. Ska jag ta rodret? Ja. Ja. Åh, jävlar. Vad ska vi nu då? Jag vet inte. Men gå bara upp här och runda. Du kan gå ner där. Idag ska vi träffa Johan Glans. Jag är ute på Kymmendö. Jag känner inte honom riktigt. Eller jag känner honom inte alls. Jag har aldrig träffat Karn. Johan däremot tror jag... Han känner honom. Eller känner, men de har träffats genom jobbet. Men han säger att han ska vara väldigt trevlig och så, och rolig. Det, jag har ju sett honom på tv, så det är han ju. Men för övrigt känner jag inte till honom. Det ska bli spännande.
Johan Glans. Det ska gå nog. Värmen? Nej, det är bra. Vadå? Ja, jag tycker inte det stämmer med kortet. Jag ska gå rakt nordlig kurs. Var är vi någonstans? Det är väl här ute. Men det stämmer inte med den där. Det stämmer inte med radiomasterna där. De ska inte ligga där. Det stämmer inte. Det är fel radiomast. Det stämmer inte där. Var är vi? Där. Var fan är vi? Där har vi norr. Helvete, är det frågan? Har du gått på nordligt här? Ja. Vi måste tillbaks. Jävlar. Ja, men jäklar. Den låg vi kompass. Nej. Ja, men vad fint. Får titta. Ja, jäklar. Titta. Men hörru, jag borde ha sett det såklart. Jag ser. Men det var mitt fel. Det är 60 grader. Det var tur att det var en stor fjärd. Annars hade vi gått upp på natt. Ja, men hade du inte kört över Ornö, det hade jag inte gjort. Du hade, jag hade börjat märka när vi kom in på 3-meterskurvan. Det här är bokskog, det stämmer inte med Ornö. Det är bara tallar på Ornö. Ja. Ja, men vi ändrar kurs. Nu, vi ska alltså ditåt. Nej. Jo. Ja. Eller? Nej. Vi ska ditåt. Ska vi det? Eller ska vi in? Johan och Lennars semestertips. Om ni är ute och åker båt på semestern och tänker ta ut en kursriktning som ska föra er till det mål som ni avser att resa till. Tänk då på att inte lägga en skiftnyckel vid själva kompassen, för då, vänta, ska du se, ja, typ så här. Då får ni fel på kompassen. Om man kan, det måste vara planen där. Vi upprepar. Ja, vi upprepar. Lägg inte skiftnyckeln nära kompassen. Ja, det var alltså signaturen till Johan och Lennarts semesterskola. En sak som kan vara ett problem när man ligger ute några veckor, det är hur man ska sköta sin personliga hygien. Just. Eller hur, Lennart? Ja, det kan vara svårt att hålla samma nivå som man gör i hemmet. Stadslivet, ja. Ja. Därför är det viktigt att i alla fall sköta de, de mest... vad heter det? Basala momenten. Det går att klippa upp det här. Gent. Tänket. Tvätta händerna. Det är bra. Så. Svårare än så var det inte. Så. All right. Då går vi vidare. Japp. Yep. Till våra strömmingar. Så har en liten enkel grej, va? Ja. Visst. Oj, tänkte steka på lite strömming. Det är ju väldigt enkelt. Ja, salta den först. Salta lite, va? Ja, visst. Vända runt. Va? Lite till, va? Jag tror det, eller? Ja, det tycker jag. Absolut, man kan. Sen kan de här ligga. En halvtimme. Ja. Kan ligga en timme också. Så blir de lite liksom gravade. Ja, visst. Vi gör det lite snabbare. Ja, då kommer jag härifrån. Här sitter du, Johan. Har det gått en halvtimme nu? Ja, nu har det gått en halvtimme. Okej. Okay. Titta. Mm. Och så lägger vi den saltade strömmingen. Så att jag drar ut lite. Vätska. Brukar du alltid göra det på flundror eller? Nej, alltså det här
Nu fick vi ju inte tag på orensad strömming. Så! Då lägger du över den. Där. Kan vi ställa på den där? Är det för att pressa ut vätskan? Ja! Då? Är det därför du gör så där? Ja! Så att de ska bli lite torra. Visst! Är det därför du har handduken också? Att jag vet inte. Jo, men svara ja bara så funkar. Jo, jag bara gör saker. Nej, jo, faktiskt. Det är, man kan lägga ner en liten sten där så blir det... Titta här! Hittar jag. Om man har en så. Sten. Ja, jag hade ju en sten här. Det är jättebra. Johan tyckte att det här var så fånig rätt att göra ett matlagningsprogram. Nej, men jag tycker det blir det var alldeles för enkla grejer. Så, så han skäms lite. Nej, jag tycker det blir men jag tycker att det är ganska komplicerat ändå. Nu, för mig är det. Då har vi då en halvtimme på. Pressad ström. Ska vi bre lite hårdbröd då? Sånt? Det kan vi göra. Då gör vi för vi ska ha dem på... Vi ska ha dem på just det. Och så sen ska vi steka dem här. I torr panna. Just det, med lite press på. Med också. Press på där också. Och så har vi lite kokt potatis från igår. Som vi tänkte lägga på hårdbrödet, eller hur? Det är ju inte gammalt. Det gjorde man förr i tiden. Man sparade potatisen. Ja, nej men allvarligt. Det ska vi ha. Det är gott, eller hur? Det blir fisk ikväll också. Johan. Men det är bra. Glans. Japp. Vad ska vi göra med honom nu här på... Vi ska ju till Kymmendö. Ja. Kymmendö, är det Kymmendö? Vad heter det? Kymmendö. Det heter Kymmendö. Eller Kymmendö. Jag vet inte. Kymmendö eller Kymmendö. Mm. Vi ska väl gå i Strindbergs fotspår. Vi borde kunna göra något. När han kommer liksom. Ja men alltså om möter honom på han bryggan. Kom, ja precis. Är han som är Karlsson. Han är Karlsson. Ja, just. Han kom som en. Och vi är Ida och Lotten. Ja. Det är jättebra. Se om det. Det är väldigt viktigt då att den här är jättehet den här pannan. Ja. Riktigt het. Visst. Och att de är torra. Torra för fan. Ja. Vi lägger på lite salt här. Mm. Ska vara torra strömmingarna. Annars så kokar de i sitt eget, sin egen vätska liksom. Så där. Ja. Då får man inte ha för många i. Lägg dem ganska tätt så det kan ta. Ja, just. Och så sätter vi press på den där. Aj, aj, aj. Så pressar vi ner dem på den där. Så. Och det luktar redan gott. Ja, visst. Så där. Så. Ugott. Visst. Mm. Men nu käkar vi de här som vi har, va? Så lite citron på det där. Så. Ja. Enkla grejer. Ja, visst. Det är ju för jävligt läckert, måste jag säga. Nu ger jag mig in på den här. Ja, gör det. Ät mer strömming. Ja. Kan man säga. Det kan man verkligen säga. Varför gör man inte det för? Ja. Billigt och nyttigt. Men sånt här måste ju Strindberg ha käkat. Ja, det tycker man. En hårdbrödmacka med strömming. Ja. Eller hur? Det finns ju lite... Det står en del i den här skärgårdsboken. Det är den som jag har. Om Kymmendö. Om Kymmendö. Jag har köpt det. Slugga in mig lite. Ska du göra det? Ja, under färden. Ja, visst. Som du kan... Navigera? Ja, ja. Ja, det är ju inte så svårt. Det är nej, bara rakt upp. Herregud. Eller? Jag går på kompassen, det är inga problem. Jaha. Tog du sista nu? Ja. Men du har ju redan tagit. Ja, men du tog sista. Ja. Ja, men för att... Du ser. Någon måste ju ta sista. Ja. Precis.
Är det Strindbergsdasset? Ja. Men man har tömt dasset sedan han var här, va? Ja, okay. Ja, det måste vi göra. Ja, idag ska vi träffa Johan Glans. Det är en otroligt skön kille. Och vi tänkte ta honom till Kymmendö. Och då ska vi vara där i förväg, så ska han komma. Då tänker vi, har lite tankar att han ska komma som Karlsson i Hemsöborna. För att Kymmendö, det var Hemsö. Och Strindberg tillbringade många somrar på Kymmendö. Det var hans speciella favoritö i Stockholms skärgård. Ja, sen kanske vi tar oss en liten promenad på Kymmendö, kollar lite på hur Strindberg hade det, var han bodde och vad han satt och skrev och sådär. Det kommer bli kanon. Vi är jävligt sena här nu. Ja. Tanken var ju att han skulle komma, du vet, som Karlsson, Hemsöborna. Hur går det där? Han kom. Han kom som ett yrväder, en aprilafton. Med ett Höganäskrus i en svång rämd runt halsen. Nej, jävlar, han står där. Nej. Ja, han stod som ett Höganäskrus på bryggan. Han står med en kopp kaffe, ja, en aprilafton. Hej Johan! Hallå! Hej! Du är lite tidigare än vi hade trott. Ursäkta att vi är sena. Ja, eller tvärtom, att det är lite sena kanske. Vi hade lite skulle ha tänkt ta emot dig här. Men ja, vi hade tänkt att liksom att du skulle komma som Karlsson, du vet. Med Höganäskrus. Ja, exakt! Vi hade lite rära ambitioner med det här på något sätt. Att De har redan raserats. Ja. Men du är från Skåne. Höganäs är väl Skåne? Ja. Ja. Men vi undrade det, Johan och jag. Vad hade han i det där Höganäskruset? Ja, varför hade han ett Höganäskrus om halsen? Med en svångre? Ja, hade han sylt med sig? Jag tror han smugglar någonting, sprit eller så. Men har man brännvin i Höganäskrus? Ja, om du dricker mycket. Alltså, om du har... Men alltså, ett Höganäskrus... Ja, det är ett Höganäskrus, ja, det kan vara i olika storlekar. Förmodligen var det här ett mindre. Vi har ett där hemma som är liksom, det är som en hink. Just det, men det har jag också hemma. Men det finns krus som är som, typ, mer som en flaska. Alltså. Ja, just det. Är sånt. Jag har alltid sett en sån där sylsburk. Ja, men det är fel. Ja. Fan vad dum du är. Ja, men du då? Jag har också sett det. Det var ju du som sa att han sylt med sig. Jag gick med på din dumma bild. Du ledde in mig i det här. Hej Johan. Hej. Jag har inte hälsat den. Hej. Hej Johan. Hej. Hej. Vi har inte sett förut. Ja. Nej. Det var jättetrevligt. Ja. Jag har sett dig på bio och sånt. Ja. Ja. Jag har sett dig. Hur stor i verkligheten? Jaha. Ja. Ja, du. Det är många som säger att jag är kort. Där, vad de trodde, men du... Ja, det kanske du är. Du är tvärtom lite alltså, reslig. Jaha. Men skulle man ha trott då att du var reslig, menar du? Ja, för att jag är så väl proportionerad i min kropp. Jo, men så det, när du bara ser mig på bild så tror du att jag är... Jag trodde att du var betydligt kraftigare. Nej, alltså. Nej. Jo, ja, men det är faktiskt sant. Nej, alltså, när du säger det. Precis, du ser precis ut så stor som du är. Lagom. Ja, absolut. Visst. Kanon. Ska vi? Ja, välkomna till Kymmendö. Det är pinsamt. Här bor jag. Ja, det blev jaha. Lite... Nej, men, och du, men vi reparerade efterhand. Ja. Vi fick du är släktig till Gusten i Raknäsiga ledare. Ja, det är jag. Du vet ju självklart att detta är Hemsö, så att säga. Ja. Alltså, före bilden. Ja. Madame Flod bodde här. Ja, och släktingarna bor här. Uppe. Vi ska ta och knalla och titta lite. Ja. Nej, men titta. Hemsöborna. Nu ska vi se vad det verkligen står här. Ja. Har du läst den? Hemsöborna skärgårdsberättelse. Jag har läst den. Du har läst den? Ja. Den är hemskt bra. Första kapitlet. Karlsson går in i tjänsten och befinnes vara en spelfågel. Mm. Orkar ni lyssna? Ja, för gud. Den är på 100... Kanske får sätta oss. Ja, precis. Ja, men det är ganska bra, kaffe, det är ganska roligt. Alltså, det är väldigt humoristiskt skrivet, tycker jag. Han var ju
humorist, ja, faktiskt. Ja, stor humorist. Ja. Han kom som ett yrväder en aprilafton och hade ett höganäskrus i en svångrem om halsen. Men det fattar inte jag riktigt. Höganäs. Ja, det har vi gått igenom kanske. Ska du avbryta nu för varje mening du inte fattar, Johan? Nej, men... kommer det här att ta hela programmet innan men vi kommer in? Svångrem? Varför har han en svångrem? 11 grader har vi. Ja. Ett fälgkors. Sånt. Men, kan inte ta men det här är nog inte bara att ta, va? Nej, jag ska inte. Jag ska inte tro det här. Alltså, det är en jättefin snöskiffer. Hörrni, skulle vi inte ta och gå upp till... eller ner, eller vad det är, till Strindbergs skrivarstuga? Jo. Och titta på den. Ja, det tycker jag har varit riktigt intressant. Visst. På riktigt. Ja, men verkligen. Ja, det var också. Han var ju... Jag är väldigt förtjust i Strindberg. Jag läste mycket Strindberg när jag var lite yngre. Så här. Jag har inte läst, jag mest. Jag pluggade sån här drama, teater och film i Lund. Ju. Ja. Så fick jag läsa en massa pjäser. Ja, okej. Och sett de flesta pjäserna också. Ni har spelat Strindberg. Nej, alltså jag har inte gjort det. I skolan spelar jag. Leka med elden. Ja, just det. Märkt upp de här. Röda prickar. Men alltså efter att han hade skrivit Hemsöborna kunde han inte återvända hit till Kjellberg. Nej, för att... det låg för nära verkligheten. Ja. Här står skrivarstugan. Det gör det, ja. Nu har vi skrivarstugan. Det är den då? Är det? Nej. Nej, men den här är för modern, hörni. Det kan inte vara den här. Men de kan ju ha renoverat upp den. Ja, men det är ju... det gör man väl inte med Strindbergs skrivarstuga? Vi sätter in två glas. Jo, renoverar den, sätter in golvvärme och... ja. Jacuzzi. Ja. Där är ju folk. Ja. Hej! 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 Vi söker... vi kommer... vi letar efter Strindbergs skrivarstuga. Är den? Där! Där är den. Där! Ja, så vägen upp. Förbi där, är det dasset där? Strindbergsdasset. Är det Strindbergsdasset? Ja. Och skrivarstugan är där uppe i skogen? Då följer han röda prickar och det är en bit längre in. Okej. Okay. Ja, ja. Men man har tömt dasset sedan han var här, va? Det får du gå och känna. Ja, okay. Ja, det måste vi göra. Är det de här röda prickarna på träden? Är det någon slags guidad stig, eller? Ja, det guidas dit till Strindbergsstugan. Okej. Okay. Men vi får, det är okej att gå här? Absolut. Så vi inte går över er privata mark här? Absolut. Får man ställa en känslig fråga? Ja. Är ni släkt med alltså förlagorna till Hemsöborna, eller? Ja. Min farmors farfar var Gusten i Hemsöborna. Jaha, ja. Okay. Vad häftigt. Mm. Jaha. Hur är det liksom, vad tycker ni om Strindberg? Är ni fortfarande arga på honom? Nej. Nej, det har lagt sig. Ja. Vad skönt. Vi är ingen fara. Okej, då gör vi tack. Det. Tack så mycket. Ja. Tack. Tack. Hej då. Hej då. Hej då. Oj, vilken fin. Om vi inte är tillbaka om 2 timmar så får ni leta efter oss. Men är det? Gick Strindberg ända hit och sket då när han satt och skrev? Ja. Vilken jävla, vad jobbigt. Men han tyckte nog det var skönt också samtidigt att ta en paus från skrivandet. Och skita? Ja. Ja. Det är låst. Ja, det är klart det är låst. Men han hade kombinationslås. Strindberg hade nog kombinationen. Han har klottrat där inne. Ja. Och en liten barn. Ett litet barnhår. August was here. Ja. Jävla Sven Hedin. August. Är det August? Ja. Är det August eller är det August? August. August, August. August hjärta Siri. Du säger August. Eller jag säger sant. August. Let's call the whole thing off. Titta, där är den. Va? Va? Nej. Jo. Nej, titta, Strindbergs... Nej, det är ett mellandass. Strindbergs skrivarstuga står det där. Det är inte... Det är ju inte ett fönster. Det står ju för fan på skylten. Nej, är det det? Jag tänkte att det var ett extra dass liksom, om man inte skulle hinna fram till skrivarstugan. Är det verkligen det här? Ja, ja. Här är det. August. Strindbergs diktarstuga. Uppförd sommaren 1882. Här skrevs det nya riket och dikter. Men titta hörni. Stugan vårdas av Strindbergssällskapet. Det var värst. Ja, det var inte mycket.
Är han inne nu? Ja, han har inget. Ja, men fy fan, vad påvärt. Ja, men det är klart. Han gillar det här. Men vad det, läckert. Det är så här man ska ha det. Är ju, precis. Ja. Man vet själv hur svårt man har att fokusera. Ja, ja, visst. Ja, ja. Där hemma, man ska skriva någonting. Och så bort med allting. Så är det radion och tv. Men det här är ju perfekt. Ja. Det är jättebra. Kan inte du läsa den där som han skrev om Kymmende? Ö, du min grönskande ö. Blomkorg i havets våg. Doftande slaget hö. Dig jag i drömmen såg. Det här är alltså den utsikten då som filmar han. Mm. Han gick ju nu igen och ner och tog sig ett dopp och sånt. Kan man inte tänka sig. Ja. Tror du att han gick ner och doppade sig? En kall avrivning. Ja. Om han fick osunda tankar. Ja. Han satt och tänkte. Han började skriva snusk och sånt. Nej, nu får jag gå ner och doppa mig. Det här håller inte. Det kan vi inte gå in på. Han hade den där stugan till egentligen. Som han sa till skriva vet man. Stugan. Jag trodde att du var alltså, lite rund. Ja. Duktig Lena. Han är en väldigt duktig kille. Han har ju inte heller, han har ju inte så mycket gratis, Lennart. Nu ska vi gå hem till familjen Wahlström. Just det. Mm. Som har haft den stora vänligheten att låna ut sitt kök till oss. Och är det så, alltså det är Gustens släkt. Jaså? Ja, det är Gusten. Alltså Anders Wahls, vad heter de? Ja, Gustens släkt är ju Madame Flod också. Det är ju det är samma släkt alltså. Det var det, men det finns ju Karlssons släkt också, tänkte jag på. Ja. För det här är ju Karlssons hus. Ja, precis. Men det här är alltså, i Karlssons hus bor Gustens släkt. Och det undrar man ju vad Karlsson skulle säga om. Ja. Mm. Jaha. Tes, antites. Har du varit med i ett matprogram förut, Johan? Nej, aldrig. Vad roligt att du får vara med nu. Ja, det är ju jättespännande. Ja. Två riktiga kockar. Mm. Visst. Ja, då. Vi ska alltså laga havtornspaj och det tänkte jag försöka ansvara för lite här. Jag har förbakat själva mördegen här. Den ser lite saggig ut tycker jag. Havtorn, ja. Alltså, jag är lite dum. Är det, växer det? Det växer vilt. På buskar? Ja, sådana här väldigt taggiga buskar. Mm. Men det kan vara lite svårt att få tag på ett havtorn på vissa ställen. Men, ja, det finns gott. I hallar och sådär. Det finns väl inte direkt i Konsum eller Ica. Men man kan göra den här pajen på något annat syrligt, till exempel rabarber också. Men den här gången ska vi göra det på havtorn. Mm. Bara för att du är här. Ja, det gör jag. Vi sätter igång nu. Vad du ska göra då, Johan? Nej, men det är inget märkvärdigt alls. Jag ska steka lite flundra och sen ska vi ha en ljummen rödbetssallad, kan man säga till det. Okay. Nej, men det är inget märkvärdigt. Men, det är gott. Men då kan ju du börja och förbereda det. Jag gör det. Ut och... Mm. Du får sätta mig i arbete nu. Jag tänkte det att du skulle få knäcka lite ägg här till exempel. Så. Oh. Kör du med en enhandsfattning nu, bara för att, visst. Bara för att jag ska se sämre ut i jämförelse. Jag går över till tvåhandsfattning nu. Sen ska jag förbereda lite här till fyllningen. Koka upp 5 deciliter vispgrädde och 3 deciliter råsocker. Sen så ska vi hälla på de här 5 deciliter havtorn. Och då ska det sjuda i ungefär 10 minuter. Sen så silar vi av det här. Brukar du laga mat? Nej. Samvetsfråga kanske? Jo, samvetsfråga. Nej, bara sådana enkla grejer. Värme barnmat och sånt, eller? Ja, det gör jag. Nej, men omelett och spaghetti och sådana saker. Ja. Men, nej, jag har lite dåligt självförtroende när det gäller köket.
Men Johan. I sängkammaren har jag väldigt gott hem. Det har det. Herregud. Det är bra. En sån dum sak att säga. Jag har jättedum sak att säga. Sånt där tas med. Nej, men jag räknar med att det klipper det här rätt hårt. Jo, jo, jo. Men sånt där... Sådana där godbitar, det sparar vi. Det brukar vi köra. Ja. Om och om igen. Ja. Mm. Nu har det här fått sjuda ett par minuter. Okej, och det räcker alltså? Ja, ja. Ja. Nu häller jag på havtornen här. Nu ska det här stå och sjuda i 10 minuter ungefär. 10 minuter? Sen silar vi av dem där havtornen. Så får den, de ligga och vänta på rödbetorna. Det här är flundra, härifrån, precis härifrån. Som vi har fått ta av en fiskare. Mm. Vad tror du? Jag tror jag får göra så här. Kanske räcker. Det gör det, va? Det där gör du jättebra. Tack. Då skakar du av lite överflödigt så där bara så. Ah, ja. Ja, det blir väldigt fint, Johan. Du har handlag. Ja, men jag känner att självförtroendet växer. Ja. Har du bra självförtroende överhuvudtaget? Ja, jo. Badrummet här. Eller badrummet. I badrummet. Jag vill bara ha självförtroende i badrummet. Sängkammaren, tänkte jag. Kan borsta tänderna. Men det är väl som alla människor. Man får ju bara sånt som man får beröm för och sånt. Ja, men du tror på berömmet. Alltså, du känner att det går in. Jag menar... Nej. Ofta... Nej. Nej. Nej, men så känner jag. Det är roligt att få beröm. Kort, vad säger man, halveringstid. Ja, precis. Medan kritik har väldigt sitter kvar väldigt, väldigt länge. Tänkte du bli någonting annat när du var liten? Eller när du nej, var egentligen inte. Du tänkte att du skulle stå i det här programmet och vända... Just det kunde jag aldrig drömma om. Inte vi heller. Nej, men jag var så när jag var liten så där folk frågade mig vad jag ville bli. Och så sa jag att jag ville bli clown. Okej, okay, ja. Så det har ju hamnat rätt nära. Ja, absolut. Men nej, jag är så jävla glad. Jag får göra det som jag har alltid velat göra detta. Ja. Som jag gör. Skulle du... Nu pressar du... Ja, nu kramar jag ur de här havtornen lite grann. Så det kommer du, ner här. Johan, ja? Kan du hålla upp den här så ska jag... Så. Stäng. Sen ska jag... Så kan du kanske gå ut med den. Ja, visst. Men ni snackar inte skit om mig. Nej, nej, men snälla. Ut. Det här är professionellt. Nej, inte alls. Har du hört något så jävla då? Det där med... Vad heter det? Sovrummet, alltså. Va? Så det hade gått... Självförtroende i sovrummet. Det kommer så automatiskt. Nej. Ja, vad konstigt faktiskt. Ja. Ja, tillbaks. Ja. Vad händer här? Flitens lykta. Nu tar vi det här havtorns avkoket, kan man så väl säga. Här med avkoket? Ja. Det kan man inte säga. Havtornsbuljongen. Ja. Mm. Det är godkänt. Ja. Mm. Som är gjord på havtornsbär, gröt och socker. Ja. Och nedpressat en citron. Och så häller vi dem över de handvispade äggen. Ja, det är ju Johan som har gjort det. Mm. Och sen ska vi hälla det i den? Ja, precis. I den där lite tjocka, saggiga degen. Oh, jo, man är med sån. Men ni, det är som att stå mellan mamma och pappa här. Hur ska det här gå? Ja, det ska vi se. Det kommer att gå alldeles utmärkt. Åh, vad det ser gott ut. Mm. Ja, det är ju ett... Perfekt. Så. Perfekt. All right. Right. Då ska det här in i ugnen bara. Oh shit, no. På 150 grader mitt i ugnen i en timme. Ja. Ska du öppna? Ska jag ta det här? No. Nej, eller, ja. Eller klarar du det? Nej, men jag kan ta det. Klarar du det? Jag har ju legat på samma nivå ungefär sen jag slutade röka så där för. Samma viktnivå? Ja. Och då gick jag upp så där 10 kilo på ett halvår, tror jag.
för jag är, ja. Men det är roligt, du måste ju äta väldigt mycket när ni gör den här. Ja, det är det som är lite katastrofalt faktiskt. Jag tror jag kommer att passera en slags magisk viktgräns den här sommaren. Vad är det för magisk? Ja, från 2 till 3 siffrigt, om du förstår vad jag menar. På väg mot 100? Ja, alltså jag har ju inte vågat gå upp och väga mig men faktiskt du på en månad. Du, ja, men, det var ett tag sedan. Du döljer det väldigt väl, för du ser absolut inte tjock ut. Det var roligt att höra. Du ser ut som liksom en kraftig, stadig karl. Liksom. Ja, jo. Ja, kanske det. Ja. Jo, men här under... Du är lönfet, kan man säga. Att, precis. Du är fet, fet i löndom. Lite i smyg är du fet. Ja. Ta rödbetorna och bara hälla av vattnet här. Så skalar jag dem bara så där. Trycker av skalen. Så, hur enkelt som helst. Jo, jag också. Folk har refererat till mig som den runda killen. Ja, men alltså, jag har sett dig på tv. Jag har ju aldrig träffat dig förut. Jag trodde att du var... Alltså lite rund. Ja. Jag vet inte vad det är som... Nej. Nej, men jag tror att jag har en tjock utstrålning på något sätt. Alltså att jag är inte tjock. Nej, men att jag är lite... Liksom. Folk uppfattar mig ändå som lite kraftig kanske. Ja, lite liksom. Ja. Precis. En bra grej när man steker fisk är att man hettar upp olja. Och när den är riktigt varm har man i smör. Och sen så steker man i det. Och sen så, när man har vänt firarna, då öser man hela tiden så här. Så man får värme på ovansidan på firren. Om man inte låter dem gå färdiga i ugnen så är det väldigt bra. Så, och de sista. Så. Så där ska vi lägga på. Lägga upp de här rödbetorna så här. Kommer han? Ja, hörni. Titta. Ja. Så där. Ja, du kan servera gäster. Ja. Då hade jag bara en sked att ta med, men det går bra. Det här var jättefint. Åh, vad tjusigt. Ja. Det är rätt kul att det är lokalfisk i alla fall. Mm, vad gott. Ja, ja, det var det. Mycket gott. Mycket gott. Det var väldigt bra. Oj. Verkligen. Mycket gott. Vällagat. Ja, faktiskt. Skål på er. Skål. Ja. Och tack, Johan. Det är jag som tackar. Det här, ni har varit så väldigt gästfria och trevliga. Och skickliga kockar. Eller? Ja, ja. Skål. Nu måste man ju nästan läsa Hemsöborna. Ja, det måste man göra om, alltså läsa om den. Jag har inte gjort det, det är så dumt. Jag visste ju typ i flera veckor att vi skulle göra det här. Ja. Ändå så... Och så ändå fick jag inte ändan på vagnen och gå till biblioteket. Och... Det är jobbigt det där, men när det gäller att ha lätböcker, när man... Kanske någon frågar, har du läst det här? Så säger man ja, faktiskt innan man riktigt har tänkt efter. Ja. Och i det ögonblicket man har sagt ja så inser man att man inte har läst det. Och sen måste man upprätthålla någon slags lögn. Jag tänkte faktiskt på vägen hit. Antingen så chansar jag och säger att jag har läst den med risk att göra bort mig. Eller så spelar jag med öppna kort och säger att... Jo, men du... Att jag läste en sammanfattning på Wikipedia. Igår kväll. Och det gjorde du faktiskt. Ja, det gjorde jag. Men jag tror jag kan klart mig rätt bra. Jag svänger mig med Gusten och Karlsson och Madame Flod och allt. Egentligen är det svårare för mig som har läst den men som inte riktigt kommer ihåg. Nej. Jag tar och dukar av här och hämtar... Sitt! Nej, men vi kan väl hjälpa till. Han är duktig, Lennart. Han är en väldigt duktig kille. Han har ju inte heller... Han har ju inte så mycket gratis, Lennart. Det ska man komma ihåg. Han har inte gett honom så bra kort på hand. Nej, och det är ett par i 3 år. Har han lyckats ta världen med storm. Oj. Du ser på en.
Vad sagt? Någonting. Det ska inte vara mer där. Nej, nej, tack. Så, varsågod, Johan. Jäklar. Mm. Tackar, Johan. Mm, vad gott. Mm. Jättegott. Det gjorde du bra, Lennart. Ja. Mm. Det var jättegott. Jo då. Du, Johan. Mm. Du har ju lite idrottsbakgrund. Det kanske man inte tänker på. Jag har hört att du var väldigt snabb på en distans. Ja, när jag var ung så jag friidrottade. Jag var sprinter. Sprang 60, 80 och 100 meter. Jaha. Det var 80 meter sprang man när man var 13, 14. Ja, för det finns ju inte som vuxen. Nej, precis. Och sen så när du fyller 15 så går man upp till 100 meter. Men jag var, när jag var 14 så var jag skånsk mästare på 80 meter. Det hade ju en skidkarriär framför mig. Ja, jag trodde att du hade en löp. Jag var ganska bra på att åka skidor, längdåkning, när jag gick i småskolan. Ja, nej, jag var med i någon skoltävling och då låg jag jättebra. Vi skulle åka runt kärnan där vi bodde utanför Piteå. Och då var jag liksom 10 meter ifrån mål. Och då fastnade staven på något sätt i marken. Och min vante och staven lossnade. Och så. Men det var ju bara 10 meter kvar, så det var bara att åka i mål. Och de stod och hejade som fan. Lennart, heja, Lennart, heja, Lennart. Gick jätte, hade gått rätt. Men då fick jag för mig att man måste ha med sig allting. Nej. Så jag vände. Ja, det är så typiskt det. Och skulle hämta stan och skrev nej, åk i mål. Ja, men varför du lyssnar inte? Det är det, nej, du lyssnar inte. Åkte och hämtade vanten och staven och för att vara på den säkra sidan. Mm. Dumt och chansa, tänkte varför jag. Varför kunde du inte lyssna på det? Jag kom trea i alla fall. Ja, men trea är ju ingenting. Nej, vem minns en trea? Oh. Jag blir faktiskt förbannad. Jag blev också lite så här frustrerad. Jag blir så jävla. Jag hade ju vunnit. Ja. Och då hade jag varit publiken liksom. Stod bara. Nästa skidtävling jag var med i, den var på en större skidtävling, flera skolor och sådär. Och då tänkte jag, nu ska jag ta min revansch här. För jag liksom, det visste ju att jag hade kapacitet. Och då var det så där skare. Så det var skarklister och det var ganska komplicerat att valla. Och så då hade jag bett min bror att han skulle valla mina skidor med skarklister. Men han är 8 år äldre än mig så där, och gick i gymnasiet och var ganska morgontrött. Så han sa, vi gör det här ikväll. Vi vallar dina skidor ikväll, så slapp han skriva upp tidigt på morgonen och göra det där. Och det gjorde han ju då. Men då slog ju vädret om på natten. Så det hade blöt snöat ungefär så här mycket. Så jag kom ju med mina skidor där med skarklister. Och det fastnade, jag gick ju runt, det var 3 kilometer. Jag gick runt hela banan. Det var ju mörkt när jag kom i mål. Nästan, jag höll på att mörkna det. Det var bara en lärare kvar. Lennart, vad gör du här? Han har packat ihop allting. Jag kommer imorgon nu. Och så fick jag åka med henne hem då. Men sen nästa dag, då fick jag komma fram till fröken, till katedern. Och så tog hon fram och så berättade hon den här historien om att Lennart hade felvallade skidor och hade genomfört den här skidtävlingen. Han hade inte brutit. Och han hade gått runt till det. Johan började gråta. Gud, vad sorgligt. Ja, faktiskt. Det är väldigt, alltså, det är och så fick jag en plakett. Jag blev både rörd och förbannad. En plakett med en skidlöpare på, sån här svart träplakett med brons. Där det stod. Sådär. Mm. Och så för tapperhet till fält, sa hon också. Köket. Elisabeth Berglund heter hon. Oh. Nej, men det var häftigt. Mm. Det var det faktiskt. Det var ju, lite vettigt ändå av fröken att göra så. Ja, visst. Nej, hörni. Ja, nej. Ska nu vi... så. Nu får du vara nu bryter vi. Ja, nu bryter vi taffen. Oh, vad mätt jag är. Ja. Det är jag också. Frère Jacques, dame vår. Vet du om det med det? Det är att jag var riktigt... Det var helt okej. Okay. Det var... Vad var det? Hur går det nu, Petra, tycker du?